med Google sök. You know what I'm talking about. Just let me know if you wanna go to that whole mile on the range. They got a lot of nice girls. Företag med ett par tre bilar och jag har två anställda och vi kör byggmaterial för det mesta. Ja, varje dag är unik, jag vet aldrig vad som händer. Väldigt trevliga jobb alltid nästan tycker jag. Och ja, det händer alltid nya saker så det är alltid kul på jobbet. Det går till och med rykten om administratörer i Färna försök liksom hur det ändå livet kommer fortsätta och kanske kommer tiden skulle du beskriva Niklas? För att beskriva honom som en väldigt bra chef. Jag träffar inte honom så ofta så därför är han jättebra. Ja. Nej, han är väldigt snäll och omtänksam och ger en ansvar som man sköter sig själv mycket. Så det är jättebra. Hur är det att vara anställd hos honom? Ja, det är samma sak där, att det funkar jättebra. Inga problem alls. Hej då! Hej då! Ha det bra! Hej då! Ha det bra då! Man måste jobba mycket och länge och noga med allt. Alltså, man måste vara beredd på att satsa av sig själv. Jobba gratis kanske flera veckor för att få ihop det. Och man måste tänka på att betala in sina eller skatterna till Skatteverket, för det är det viktigaste. För det kommer man aldrig ifrån. Man kan aldrig smita från skatterna. På andra företaget så var vi över 100 anställda och 50 lastbilar och skillnaden är att här har man mycket mer eget ansvar och sköter sig själv mycket mer. Att där var man en i mängden och kom man inte en morgon så det var inte mycket mer med det, men här måste man liksom ha ansvaret att jag sköter denna bilen och kör mina körningar. Alltså. Och man ska inte jobba massa svart och sånt för då får man bara ingen pension heller. Ja. Så det är viktigt. Sen ta reda på kunskap om jobbet som man ska göra så man slipper göra om det. Man gör det på ett bra sätt så kan man får man jobba dubbelt. Kanske jobba andra gången gratis. Det är inte så otroligt kanske.